Hej och välkommen tillbaka till Skäggfobi. Idag ska vi kolla på en så jäkla cool grej. Och det är att ha läckt bilder och film på nya Snowfall skinnet när du gör alla challenges i Fortnite. Vänta, jag ska koppla över här. Det är alltså det här, Complete 60 Challenges. Du ska göra alla från vecka 9, vecka 10, alla veckor alltså så här. Och den här har ju varit hemlig, men nu har det dykt upp en video på det här. Och jag ska visa er en sak. Jag ska visa en sak. Vi ska hoppa in i Playground lite snabbt här. För sen slottet kom vid Polar Peak så har det funnits ägg nere i källaren. Och det har jag gjort en video på tidigare. Men det har också funnits en jättestor isgrej som det har droppat vatten ifrån. Den där har smält helt nu. Och nu kan man faktiskt se att det har varit någonting där. Kolla på den här bilden. Här ser ni liksom armarna från någon som satt fast i kedjor. Den här såg jag i morse att det var. Jag tänkte jag körde några matcher och sen var jag tillbaka och kollade. För jag tänkte, tänk om det smälter så pass snabbt. Och nu när jag kom dit så var allting smält och gubben var borta. Så vi dyker ner och kollar. Vi ska kolla på en video sen som en annan YouTuber har spelat in. Och jag kommer länka till hans kanal här nedanför. Jag tror att han heter Killer King Kevin. En engelskspråkig YouTuber. Men lättast är om man åker och landar här på baksidan av berget och går in bakvägen. Här! Det här var fullt av is förut och det enda man såg var de där metalldelarna. Och ja, kolla här på bilden igen. Det här var alltså i morse när armarna stack ur isen och fast i de här kedjorna. Och nu är det smält! Nu är den här killen lös någonstans och jag vet inte vart. Det känns ju som att jag vet inte vart den kan vara någonstans, om den gömmer sig här nere i källaren eller inte. Äggen är orörda. De ser ut så här fortfarande. Så att de har inte hänt någonting med. Det har inte hänt någonting inuti dem heller. Och det går fortfarande inte att slå sönder dem. Men det ser fortfarande så jäkla häftigt ut. Alltså jag fattar inte. Jag är så otroligt nyfiken på vad det kommer vara. Men jag tror att det här är... Jag tycker vi kollar på videon nu så ska jag sluta snacka. Okej, här är alltså... Okej, den hette The Prisoner. Och som ni ser, han har ett... Alltså så jäkla cool. Han har ett lås i ansiktet och på ryggen. Backbinget är ett hänglås. Han ser jäkligt brutal ut. Unchained and out to restore balance. Och så ska man... Oh, man kan låsa upp olika... Åh, vad häftigt. Shit. Det där är ju hur häftigt... Han påminner väldigt mycket om Thanos i ansiktet. Det är fler som har kommenterat. Oh, vilken ball. Jäklar. Vad häftigt. Åh, har ni gjort alla Snowfall Challenges? Lämna kommentarerna för om inte så kommer ni göra dem nu när ni har sett det här skinnet. Jag hoppas verkligen att det blir det här skinnet som kommer. Och där ser ni också Killer King Kevin är det som har gjort den här videon. Tack så mycket. Jag hoppas att det är okej att jag använder den. Men ja, herregud. Jag kommer lämna en länk till Killer King Kevin nedanför här. Helt otroligt. The Prisoner. Va? Vad tycker ni om det här skinnet? Lämna en tumme upp, en tumme ner. Tumma upp om ni gillar det här skinnet. Tumma ner om ni inte gillar det här skinnet. Och lämna en kommentar och berätta era tankar om det här. Jag tycker den så helt brutal ut. Alltså sista delen var ju helt fantastisk. Jäklar vad häftig. Shit, det där ska jag använda. Helt klart. Väldigt dick Thanos i ansiktet, men fine. Men i alla fall, tack så jättemycket för att ni har kollat. Det ska komma en pickaxe också. Den har jag dock inte sett. Men tack så mycket för att ni har kollat. Det var en snabb video och vi ses i nästa video eller stream. Ha det bra, hejdå!